alltså, jag kom på en grej som är väldigt smart ifall man kanske är hemma själv och vill krusa hela sitt hår. Om man har klipptång eller locka. Ja, då är det bra om man sätter upp. Titta. Ja, sätter man upp 2 sådana här tofsar på sidorna. Så krusar man eller lockar det eller plattar det eller vad man nu vill ha. Sen så tar man ut det, sen är man färdig. Jag sa inte till dig, jag håller på. Men prenumerera eller vad det nu fan heter på mig. Snälla. Jag vet att jag svär mycket, men pappa. Snälla prenumerera på mig. Till 19 722. Bara så ni vet. Hej då!